Hallå, Sing Song, det var Fjasse här. Vet ni att här om dagen så var jag ute och gick på Björnön här i Västerås. Och cirka runt det så var ju bara sån här lövskog överallt. Och efter en liten stund så hittade jag ingen att fråga. Det fanns inte en kotte där att fråga om vägen. Nej, för det var ju lövskog liksom. Och efter en stund så hittade jag en hund som jag följde efter. Och så kom jag hem igen. Det var ju lite skojigt. Lövskog, ingen kotte. Ja, det var lite kul ändå. Ja, hejdå! Hej alla barn! Nu tycker jag att vi kör dagens bibelord som står i Psaltaren 119:105. Ditt ord är mina fötters lykta och ett ljus på min stig. Vi kör en gång till. Ditt ord är mina fötters lykta och ett ljus på min stig. Inget kan gå emot oss. Gud, han som har all makt, ja, han står på vår sida. Vi hör till Guds familj. Inget kan gå emot oss. Gud, han som har all makt, ja, han står på vår sida. Vem kan då gå emot oss? Ingen. Vem kan då gå emot oss? Ingen. Vi sjunger. Hej, hej, Abba Fader. Hej, hej, vi digar dig. Hej, hej, du är stora under. Hej, hej. Hallå, hallå! Nu har det blivit dags för att kika dagens bibelbox, den här tjusiga boxen. Här ska vi ju kika vilken person det är vi ska prata om och lära oss lite mer om. Och ni kanske undrar varför jag står här i en sån här tjusig, lyxig, dyr mantel. Kanske ska vi prata om drottning Ester, för jag heter ju trots allt Ester. Men jag vet inte, vi kikar i boxen och ser vad det är vi faktiskt ska prata om. Det var inte drottning Ester idag, det kanske kommer någon annan gång. Men idag så ska vi prata om ingen mindre än Sakaios. Vissa av er kanske vet vem det är, men jag ska berätta vem han faktiskt var. Sakaios var en man som bodde i en stad som hette Jeriko. Och han arbetade som kontrollant vid det romerska tullverket, heter det inte tillverket. Och det Sakaios gjorde, det var att han tog betalt när människor skulle resa in och ut från staden. Men det som var lite speciellt med Sakaios var att han tog lite extra mycket betalt. Han tog det som skulle betalas och gav det till tullverket. Men han tog också lite extra och la i sin egen ficka. Och det var därför han var så rik. Så han hade en sån här snygg mantel kanske. Det vet jag inte. Men han var väldigt rik i alla fall. Sakaios var också en väldigt, väldigt kort man. Han var jätteliten till växten. Och han var också väldigt oomtyckt av människorna i staden. De tyckte att han var girig och han tog ju människors pengar som han egentligen inte förtjänade. Så han hade inte så många vänner. Sakaios fick höra talas om en dag att Jesus skulle komma till hans stad på besök. Och Sakaios, han ville så gärna se Jesus. Men det var ju lite svårt eftersom han var så kort. Sakaios stod och trängdes bland massa människor som var mycket längre än honom och han såg ingenting. Men så fick han en idé att han skulle klättra upp i ett träd. Ett mullbärsträd var det. Så han klättrade upp i det här mullbärsträdet och kikade. Och han höll utkik efter vart Jesus skulle komma. Och så såg han Jesus. Och Jesus kom gåendes. Men det Sakaios inte hade tänkt på, det var ju att Jesus såg ju honom också. Och Jesus, han ställde sig och ropade på Sakaios att kom ner Sakaios, jag vill komma hem till dig. Så Jesus kom hem till Sakaios och Sakaios fick bjuda hem honom och han blev ju jätteglad. Men det blev inte de andra människorna. De förstod inte hur Jesus kunde vilja gå hem till en man som var så hemsk och girig och som var en tjuv helt enkelt. Men Sakaios, han blev som sagt jätteglad och utan att Jesus ens behövde säga till honom så bestämde Sakaios sig för att han ville betala tillbaka pengarna som han hade tagit. Och han ville till och med betala tillbaka 4 gånger så mycket. Ja, och det vi kan lära oss om Sakaios, det är faktiskt att Jesus är ännu mer intresserad av att möta oss än vad vi är av att möta honom. Jesus hade ju aldrig träffat Sakaios innan, men han visste precis vem han var. Och han bjöd hem sig själv till honom.
Och vi kan också lära oss att även om man är rik så betyder inte det att man har allt man behöver. För Zacchaeus var ju väldigt rik, men han mådde nog inte så bra egentligen på insidan. Så pengar är inte allt. Det är inte det enda som är viktigt i våra liv. Det kan vi lära oss. Vi tar och ber tillsammans. Tack Jesus för att du ser var och en. Tack Jesus för att du älskar varenda människa, oavsett vad vi går igenom, vad men vi är för fel och misstag. Och trots vad människor tycker om oss så älskar du oss och du känner oss väl. Tack Jesus för att du vill möta varje person. Och tack Jesus för att du ser och älskar oss och är med oss alla dagar. Amen. Hej, idag så ska vi ta och pyssla och idag blir det såna här små trollsländor. För att göra dem så behöver man en klädnypa, piprensare och lite tuschpennor. Så det man börjar med är att man tar sin klädnypa och så tar man vilken färg man vill ha. För nu ska vi ta och dekorera själva kroppen som jag gjort här. Så då är det bara att göra vad för mönster man vill göra. Om man vill göra randig, om man vill bara göra en färg. Eller om man vill köra lite trianglar eller blommor. Får man välja helt själv. Jag kör lite så här snea ränder här. Så där. Så har man målat kroppen. Sen tar man vilken färg man vill på piprensan. Jag tänkte att jag skulle ha gult den här. Och det man gör med piprensarna är då vingarna. Så då tar man och delar den här på mitten. Så där. Och sen så viker man in ena kanten till mitten och så snurrar man några varv så att den sitter fast. Så tar man den andra och gör likadant. Och sen så på till exempel de här så har jag gjort så att den här är lite mindre. Och då gör man bara så att man tar en sax och klipper av den bara lite kortare. Och så gör man likadant med den. Man tar halva och sen lindar in i mitten. Så där. Och sen så tar man och öppnar sin klädnypare så här. Och så stoppar man in de här piprensarna i mitten så att de hamnar i gropen som finns. Och sen är det bara att ta och forma dem hur man vill ha dem så att de kanske sitter bredvid varandra så där. Och så där har man gjort sin trollslända. Tjenare barn, här var det Lasse Laga. Så som en liten yrkesman så måste man ibland ta en litet break och en smörgås och ett glas mjölk va. Men när jag drack mjölken idag så kom jag att tänka på ett trick som jag har sett en gång som jag tänkte prova med er va. Så jag gick och hämtade ett glas mjölk. Sen tog jag smörgåsfatet som jag hade här som jag hade min limpmacka på. Och sen tog jag lite sånt här vanligt diskmedel. Och sen har jag ju med mig lite färg sån här färgmedel. Och sen har jag med mig såna här tops va, som är så skönt att klia sig i öronen med va. Är ni med? Det är väl det man behöver tror jag. Yes, för då gör jag så här att jag häller på den här goda mjölken. Jag kör mellanmjölk, det tycker jag är gott va. Men det är olika. Så där. Jag häller på så att, jag hoppas att ni ser hela glaset vart det. Okej. Okay. Sen gör jag så här att jag tar lite röd färg. Jag vet inte om ni ser men det blir liksom som en röd fläck där va. Sen tar vi lite blått bredvid.
Läckert. Och sen så tänkte jag att jag tar lite grönt, va? Och så lägger jag på det där, va? Nu har jag tre olika färger där. Och då ska vi se vad som händer om jag tar min tops. Doppa ner, va? I den här vanligt handdiskmedel. Och sen så duttar jag till här. Nu får ni titta noga här, va? För nu händer det grejer. Wow! Värsta trolleriet, va? Vart jag lägger ner så bara flyr hela det här. Jag tar andra änden, tar lite nytt här. Doppar i där. Ingen effekt. Vad är det som händer? Jag får ta en ny tops, tror jag. Kan hända att det har blivit när ytspänningen har försvunnit. Vi provar nu då. Fail. Ja. Ni får testa själva hemma. Ja, det var en häftig effekt det första. Det borde funka fler gånger, tycker jag. Jag tror att jag fick för mycket grejer, för mycket på. Ja, lycka till med ert tricks. Det blir inte alltid som man har tänkt det. Men det blev snyggt i alla fall. Men jag vet inte om jag vill dricka den här mjölken. Ha det bra, hörni.